Här är Ayla 4 veckor. Här är hon 3 månader. Kom, kom. Det här är Strålsjön. Här träffar hon sin bror Raiko. Maj 2008. Det här är ängarna vid Mellanberg. Det är också maj. Här är vi Sandasjön. Och det här är Aylas första osäkra simtag i juni. Här träffar hon sin bror Raiko i september. Ängarna vid Mellanberg igen. Och här busar hon i snön. Det är februari 2009.